Nej. Hinner inte med ibland. Vart du? Vart vi? Man kommer ju att bli på lektionen. Ja. Ute på kan vara här och bråka.
20 JS byggde Sverige, och de andra vagnarna tror att det är två Lilleputt-vagnar, en österrikisk firma. Sen finns det, det är lok här, det är också Lima, och sen finns det lok från Rocco, österrikiska och tyska tillverkare. Och. Är inte Lima ni har? Det är en byggsats som har funnits. Det är också en svensk tillverkare med UGJ som gjorde den där gången i tiden. Saluförsning från en MJH-expert i Stockholm. Sen hörde ju frugan hade dagbarn och grejer. Jag vet om det var rumsbrist eller vad det var han lagade av. Så då sålde han ju hela anläggningen. Nej, jag vet inte. Det kan ju vara att det finns i förråd eller att det står. Det beror på vad det är för någonting. Det kan ju vara att den här gamla, man säger, modell 2s grejer. Jag vet inte vad det är. Det är någonting, för han var sin riktigt tondår också. Mm. Jag tror det är en större skala. Ja. Nu får vi se vad vi är.